MUR är ett väldigt enkelt system för att komma igång och se hur ens maskiner kör. Och mer specifikt hur mycket de står stilla. Man kan få reda på hur mycket tid man lägger på ställtid och olika typer av stopp. Och det är jätteviktigt för att veta vad man ska lägga fokus på när man ska effektivisera produktionen. Till exempel ett ställ tror man tar 15 minuter och sen mäter man på det och så ser man att det tar 45 minuter. Och där har man direkt mycket att effektivisera av flödet. Det är väldigt lätt att installera MUR. Jag brukar säga att har ni en elektriker som kan er maskin, då kan den också installera MUR. Sen kan vi på Dynamate hjälpa er med slutlig konfiguration och anpassningar. MUR tar en förmiddag att installera. Man kopplar in sladdarna från maskinen och strömsätter MUR-boxen och kopplar in det till nätverket. Och sen är den redan igång och kör. En investering i MUR är återbetald på bara några månader. Och därefter kör man vidare med MUR-boxen flera år därefter. CPI är en tilläggsfunktion till MUR-systemet. Tack vare att vi kan göra mycket anpassningar i MUR så har vi med vårt befintliga MUR-system kunnat implementera hela CPI-lösningen åt våra kunder. Det går till så att man mäter nyttjandegraden på konvejern, både rörelse av konvejern men även fyllnadsgraden, det vill säga hur mycket man hänger på konvejern. Och tack vare MUR-boxens anpassningsbarhet så har vi kunnat sammanfoga all den informationen till de CPI-tal som vi presenterar på kundens infoskärmar. Det kan skräddas i MUR-systemet till många olika typer av produktioner och därmed bidra till effektivitet och hållbarhet. Jag ser att våran resa tillsammans bara har börjat. Jag ser ett fortsatt gott samarbete, nya implementeringar, nya gränssnitt och kanske även en hel produktionsbaserad lösning som passar oss. Hittills har samarbetet kännetecknats av otroligt professionellt bemötande och man har inte varit nöjd förrän vi har varit nöjda. Så vi ser framåt ett fortsatt gott samarbete.